Vad som hände sen är extremt spännande. Jag har blivit granskad. Jag har blivit dumförklarad. Jag har blivit uthängd. Jag har fått hatkommentarer och. Jag har fått det bekräftat framför allt. Välkommen till dagens avsnitt. Det här kommer underhålla skiten ur dig så mycket kan jag säga. Vi har väntat på den här stunden. Klockan är just nu. När jag spelar in det här är klockan halv tolv på kvällen. Jag har suttit och jobbat på material till en helt annan video. Men jag är en väldigt intuitiv liten häxa. Så jag fick ett spider sense. När jag får ett spider sense, då skiklar det till lite i kroppen och sen så vet jag att oh, nu är det någonting som händer här. Nu är det någonting som jag bör veta om. Så fick jag en liten hint om vad det kan vara. Och mycket riktigt. Jag gick in på en webbsida som jag visste visste att det handlade om detta och jag fick det bekräftat på direkten. Men innan vi går in på det jag har sett min fina tröja. Nu kommer PK-folk få panik och säga Åh, Är du homofob och transfob? Nope! Jag har jättegoda vänner som är både homosexuella och transsexuella och de håller med mig om att vi ska skydda barn från hela den här propagandan. Hela den här regnbågen. De har ingenting med det att göra. De ska bara få vara barn. Hur svårt ska det vara? Så njut av de glada färgerna och så går vi vidare. Innan vi går in på dagens extremt spännande ämne vill jag tacka Aronia butiken för att sponsra detta inlägg. För er som ännu inte har varit inne på aroniabutiken.se så vill jag meddela att de har inte bara aroniajuice. De har också choklad, kollodialt silver, vattenfilter, honung, massa godsaker. Jag vill dessutom varmt rekommendera deras vattenfilter. Jag har det själv i köket. Det är väldigt enkelt att montera på och sen så har man rent och gott vatten. Aroniajuicen finns också i flaska, bag-in-box och en jättehärlig påse som är enkel att förvara i kylen. Och idag har vi också en rabattkod. Ange koden feb10 så får du 10% rabatt på hela sortimentet på aroniabutiken.se. Och då går vi in på dagens ämne. Det heta snacket den sista tiden har handlat om min video som jag gjorde om läroplanen där jag visar hur läroplanen har en väldigt specifik agenda för sexualitet och barn och hur den riktar sig till väldigt, väldigt unga barn och pratar om sex och en väldigt många. Tveksamma, konstiga saker som inte så unga barn ska utsättas för. För detta blev jag granskad av Källkritikbyrån, det vill säga de smällde upp en, en liten artikel där de hade granskat mitt material. Vad det gjorde var att jag gjorde en video på det där jag hade granskat min video också och deras artikel, vilket gav mig fler bevis och nya dokument som jag ännu inte hade hade sett, som bara bekräftade det jag sa i den första videon. Så inte nog med att de försökte diskreditera videon. Och all fakta jag hade lagt fram. De såg till att eh, vi skaffade fram mer fakta som bara styrkte det jag sa. Som ett resultat av det, av deras artikel, så fick jag tillbaka en massa skit av människor som givetvis litar på Källkritikbyrån och deras granskning. Och det gör ju ingenting för att eh, mig spelade ingen roll. Jag har. Jag har inget syfte. Jag har ingen agenda utan jag går bara dit informationen leder mig. Och jag vill inte upptäcka att det finns en, en agenda där det handlar om att införa sexualundervisning för små barn. Jag vill inte upptäcka det. Jag har små barn. Eh, men det var dit informationen tog mig och jag upptäckte saker som var extremt otrevliga. De däremot verkar vara fast bestämda om att vi inte ska veta att det är så. Vad som hände sen är extremt spännande. Om du kommer ihåg min första video om den nya läroplanen i skolan så såg den ut så här. Och den här videon var den första jag tog upp i det här ämnet och det var den som blev granskad av um, Källkritikbyrån och som blockerades överallt på Facebook för att Källkritikbyrån hade stämplat den som desinformation. Och det var den som startade hela den här grejen. Här i den videon så visar jag upp sidan från Skolverket där de länkar till en, en länk som går till en WHO sida. Och här hävdade de att det var desinformation. Men då hade man ju då såklart inte varit inne och sett alla länkar. Och då var det svårt att själv hitta länkarna fastän man såg var jag klickade. Så det medförde att jag gjorde en kort video där jag visar exakt var jag klickar. Och efter det så kom den här granskningen och då gjorde jag den här megavideon på en timme och 20 minuter där jag granskade min egen video mina egna källor och också källkritikbyrån. Så alla länkar och källor finns i denna. Du kommer behöva de här källorna alldeles strax för du kommer få se. Jag kommer visa dig. Jag kommer visa dig. Så det var det var denna då som de trashade och granskade. Här visar jag var jag går in och så vidare och så vidare. Den här gjordes 7 januari 2023. Okej, okay. så notera datumen här. För det, nu blir det riktigt intressant. Den här gjordes 20 januari 2023. Okej. Okay. Den andra videon jag gjorde om detta. Det var den här videon. Det var där jag också besvarade den här eh, Källkritikbyrån eh, artikeln och eh, den här svårigheten att hitta artiklarna och så vidare gjorde jag ännu mer noggrant där jag visade exakt hur jag kom in på varje sida och vad den visade. Okay. Den här videon gjordes för tolv dagar sedan. idag är det 16 februari. Det här kommer också spela roll. Alltså gjordes den här videon fredag den 3 februari. Det som startade allt detta var. Den här sidan. Det här är alltså Skolverkets sida för sexualitet, samtycke och relationer. I video 2 visar jag exakt hur jag kommer in på den, det vill säga jag googlade Skolverket sexualitet, samtycke och relationer. Man kommer raka vägen in på den här sidan. Och Det jag visade i den videon var ju att man scrollar ner på den här sidan och att man läser en lång text om vad detta innebär. Och så scrollar man ner till slutet på sidan. Där man kommer till slutet och där finns en länk. Den heter Policy Brief 2... Sexuality Education What is its impact? Så idag när jag fick mitt lilla spider sense, då var det just denna sidan som dök upp i mitt huvud och jag tänkte att nu ska jag gå in och kolla vad det är som hände här. Någonting hände här. Senast uppdaterad 16 februari 2023. Det är idag. Sist den uppdaterades. Vill du veta när det var? Vi tar reda på det. För jag har allting dokumenterat. När den här sidan sist uppdaterades var, titta noga. 28 november 2022. Ingen hade alltså rört den här sidan sedan 28 november 2022. Okej, okay? är du med? Nu när jag visar dig sidan var den alltså uppdaterad idag, den 16 februari. Så vad spelar det för roll? Jo, det spelar roll därför att när vi gick in på den här länken. 28 november 2022. Så noterat länken heter Policy brief 2, Sexuality Education. What is its impact? Och då när den här videon spelades in, alltså den 3 februari. Och vi gick in på den sidan. Då kom vi till. WHO Collaborating Center. Här är alla deras publikationer och eh, dokument och policy briefs som handlar om sexualundervisning som samarbete eh, i europeiska länder. Och allt det här förklarar jag utförligt i videon. Och här kan man ta del av en massa dokument som har att göra med sexualundervisning. I europeiska länder. Så det är riktigt spännande att börja här. Om vi går tillbaka till länken på Skolverket. Den är alltså. Uppdaterad 16 februari 2023. Det är idag. och den heter fortfarande Policy Brief 2 Sexuality Education. What is its impact? Den här gången dock. När man går in på den här sidan. så kommer man inte längre till en sida med samlade dokument om samarbete mellan europeiska länder för sexualundervisning för barn, utan man kommer rakt in på en pdf. Som säger Sexuality Education. Och här kan man fortfarande se att det är från WHO om man tittar på loggan. Och det är bara en kort pdf om Eh, sexualundervisning och dess eh, påverkan. Det är allting man får se här. Det du inte får se längre är den här matrisen. Inte heller de standarder som eh, de har byggt sexualundervisningen på. Du får inte se någonting. Du får inte se några andra dokument eller länkar som fanns på den här Collaboration Center på WHO för europeiska länders skolor. Så Skolverket har alltså ändrat länken utan att du vet om att de har ändrat länken för att länken heter exakt samma sak. Men nu så länkar den raka vägen till just en pdf och du får inte se några andra dokument som hör till samarbetet mellan europeiska länder och WHO vad gäller sexualkunskap för barn. Och vi kikar en gång till på vad det är exakt som vi fick se förra gången. Så sent som 3 februari när jag gjorde denna video. Och vi och vi klickade på Skolverkets länk som hette exakt samma sak då. Eh, och den har legat där sedan 28 november 2022. Det stod. Ö, o, det stod orörd väldigt länge. Innan min video kom. Sen började det bli obekvämt, men de behöll namnet på länken. Och tog bort alla de här andra dokumenten som vi kan se i den här videon. Så om du söker på WHO Collaborating Center. Så du måste söka specifikt på just de här sakerna för att komma in på WHO sida. Det kan inte Skolverket ta bort. Problemet är att Skolverket tog bort länken till just den här sidan eftersom det var exakt det folk hade frågor om. Problemet med att de ändrade länken är att du inte längre får se några av de här dokumenten och inte de standarder. Som den här andra pdf bygger på, som läroplanen har byggts på. Som ett samarbete mellan europeiska länder och WHO. Så du får inte längre se studierna som det står här. Och härifrån gick vi ju. Då kunde vi se alla publikationer kring WHO Samarbetscenter för sexualundervisning. Alla dessa dokument handlade om det. Men det var inte kul att visa upp för att som för att. Men det var tydligen inte kul att vi som föräldrar skulle få veta vilka standarder som sexualundervisningen bygger på. Nu får man inte längre se de här alls. Du får inte se bakgrunden överhuvudtaget till den länken som Skolverket har länkat till under exakt samma namn. Här fanns den pdf med matrisen som beskriver exakt vad som ska finnas. Här är standarderna för sex, sexualundervisning i Europa. Och det var exakt detta jag tog fram i andra videon efter att jag hade blivit granskad med min första video. Och då blev det väl lite för jobbigt så Skolverket gick in och ändrade länken till samma namn för att manipulera dig. Så det, det här var just den matrisen de inte ville att du skulle se. Den finns givetvis kvar för att Skolverket kan inte ta bort länkar från WHO. Det spelar ingen roll vad de tar bort. Jag har allting dokumenterat i mina videor. Jag är extremt noga med att visa upp källor på det som jag pratar om. Och jag har filmat exakt hur jag har kommit dit. Från punkt A till punkt C har jag visat steg för steg. Sen om de mixtrar med länkarna, det kan jag inte göra någonting åt. Men det finns inspelat och att se på video. Så jag föreslår att du också går in och du tar dina printscreens så att de inte kan gaslighta dig med att byta länkar men behålla samma namn så att du ska tro att det är någonting helt annat du har sett. Var väldigt noga med att inte bli manipulerad. Och här är den matrisen som vi har pratat om. Den som visar hur det är tänkt att eh, sexualundervisningen i Europa ska ske i skolorna. Gällande den här läroplanen så har vi haft en hel grupp människor som har jobbat på just detta. Jag har jobbat tätt intill Vi Tillsammans. För att vi ska ta fram material som andra föräldrar behöver se, som lärare, lärare behöver se, som skolpersonal behöver se, rektorer, alla de här människorna som inte gör exakt samma research och förstår vad allting länkar till och kommer ifrån. Det är väldigt lätt att säga Nej, men Skolverket är ju Skolverket och inget med WHO att göra. Nu kan man inte veta det, för nu har de manipulerat länken. Nu kan du inte se hur det länkar till WHO. Nu kan du inte se vad det leder till. Well played. Men nej. Men nej, om du googlar. Vi tillsammans kommer du in på den här sidan och här finns det nu en ruta där du kan klicka på. Den heter Trygg i skolan. I den här länken så kan du se material och vad du kan göra för att engagera dig i detta. Här står det informationstext Skolverket sexualiserar skolbarn. Här är båda de videorna jag gjorde och båda videorna innehåller fullt av länkar och alla källor som jag har använt. Om vi går in på den första rutan. Här finns allt möjligt eh, i form av information. Den här informationen är baserad på en massa samtal med människor från just skolvärlden, från barnpsykologer, allt möjligt. Och här står det också sammanfattat var allting kommer ifrån och vad det står i den här matrisen. Och då står det också på svenska. För dig som inte förstår engelska så bra och har svårt att tyda matrisen som finns. Fruktansvärt bra text som gänget på Vi Tillsammans har satt ihop här. Här är frågor och svar och eh, vad du kan göra som eh, som förälder. Här är alla källor. Det är väldigt viktigt för oss att ha källor på allting så att du kan se allt ihop. Du kan engagera dig i föräldragrupp och du kan hjälpa till att eh, sprida det här och eh, lära dig mer om det. Varför har de uppdaterat länken så att den leder till en specifik pdf och inte hela sidan för samarbete om sexualundervisning mellan europeiska länder och WHO? Och varför har de då i samma veva inte bytt namnet på länken? För att vara tydliga med att de har bytt länk för att länknamnet är detsamma så att man ska tro att man kommer till exakt samma ställe. Men länken är alltså utbytt. Varför byter man inte namnet på länken så att alla förstår att länken är uppdaterad och leder nu någon helt annanstans än den gjorde första gången? Varför? Om det är så att det inte finns någonting att dölja, det finns ingenting att oroa sig för. Då är det bara att vara transparent. Då är det bara att lyfta upp det till ytan och visa att vi har bytt namn på länken för att länken leder nu någon annanstans. Så här ser det ut istället. Vi vill presentera detta istället. Men det går inte komma ifrån. Men det går inte att komma ifrån det faktum att vi nu blir vägledda bort från sidan där alla länkar är samlade kring det här samarbetet mellan europeiska länder och WHO och sexualundervisningen. Det går inte att komma ifrån. Att det som många föräldrar har lyft upp och är oroliga för finns nu mer anledning att oroa sig. Varför får vi inte se alla publikationer kring samarbetet om sexualundervisning? Och om det inte finns något att oroa sig för, varför blev människor blockerade och hamnade i Facebook? jail För att ha delat min video. Varför är min video så Otroligt markerad varje gång den delas. De har upprepade gånger sagt att det inte finns någonting som har med WHO att göra. Det finns inget samarbete. Ändå länkar de fortfarande. Trots att de har uppdaterat länken så länkar det fortfarande till en pdf från WHO och Folkhälsomyndigheten har bekräftat att de samarbetar med WHO gällande sexualundervisning i Sverige. Alltså precis som det står på WHO. Samarbete mellan europeiska länder. Som de tänkte att de skulle dölja information eller försöka rädda upp situationen eller någonting. Jag vet inte vad de tänkte, men de gjorde allting precis mycket, mycket värre. Så nu som förälder bekymrar jag mig över varför jag inte får se hela samlingen med publikationer och dokument kring samarbetet med WHO och sexualundervisning. Varför blir jag vägled enbart till en kort liten pdf som handlar om påverkan? Varför handlar det bara om det? Är det det enda de har tagit in i läroplanen? Det är det inte. Det vet vi redan. Fanns det några tveksamheter eller frågor från den första videon jag gjorde så la jag till en jäkla massa information och ännu mer djupgående information i den andra videon. Och Det var den andra videon som gjorde att länken på Skolverket till slut förändrades. Så om du som förälder är väldigt förvirrad just nu och undrar varför heter länken exakt samma sak? Varför leder den någon annanstans? Varför besvarar de inte frågorna? Varför gör de en fruktansvärt dålig granskning där de inte ens bemöter faktan? De tar inte ens tag. De tar inte ens tag i faktan. Utan de är bara intresserade av att du som förälder ska veta om att det finns ingenting som har med VH att göra och ingenting som du behöver se eller bekymra dig om. Fast alla källor tyder på motsatsen. FHM själva. Man behöver bara leta. FHM, RFSL, Skolverket. Alla dessa källor leder till WHO och samarbetet. Som du hittills har slumrat och tänkt att allting bara är upplåst- och eh, börjar nu tycka att det låter konstigt. Gå in på Vi tillsammans och engagera dig. Ta del av alla länkar. Jag vet att videon är lång. Jag vet att den andra videon också är lång. Jag vet att källorna är många, men det är ju det som krävs för att vi ska kunna skydda våra barn. Det är inte meningen att det ska vara lätt att hitta. Du ser ju hur de gör. Du ser ju hur de försöker manipulera med att byta länkar, byta namn på länkar, leda dig åt ett håll när det finns flera andra saker i bakgrunden. Att se det här är vad som krävs för att vi ska kunna skydda våra barn och få en insyn i vad som händer i klassrummen. Efter att jag gjorde den andra videon har jag fått jättemånga mejl av föräldrar och meddelanden på sociala medier där de skriver att de har försökt få vara med och ta del av den, de här lektionerna i sexualundervisning med sina barn och har sagt att de vill bli meddelade när det ska pratas om porr och sådana här saker. Men de har blivit nekade. Förbjudet att vara med, förbjudet att ta del av den här informationen överhuvudtaget. Det här gäller alltså för barn som är ungefär nio år. Så det här går inte att slumra sig förbi. Det går inte att sova förbi det här. Det går inte att. Inte bry sig och bara låta det hända för att det finns en tydlig agenda och är det tydligare än någonsin nu. Det har inte funnits anledning att göra det här på ett sådant fult sätt i smyg som de har gjort här. Så jag fick helt plötsligt Ännu fler frågor. Och det kommer bli ännu fler videor och ännu fler granskningar från mitt håll när det gäller läroplanen i skolan. Och vi är inte färdiga. Inte ett dugg. Det går kanske att ta mig för något pucko som sitter och gör Youtube videos, men jag är förälder i första hand. Och är det någonting jag tar tag i och inte släpper som en jäkla pitbull så är det detta. Och du kan vara med och göra det. Du kan vara med och engagera dig. Du kan visa att du har fullkomligt intresse och ämnar att ta del i allting som ditt barn blir utsatt för i skolan. Om du gillar den här videon, gilla, tumma upp och prenumerera så hjälper du mig nå ut med den här superviktiga informationen. Och så ses vi nästa gång. Hej då!